Då hälsar vi hjärtligt välkomna till ytterligare ett kvartsfinalmagasin här hos Rekapitulat. Denna dagen är vi sponsrade av Mr. Green, där du som ny kund får 500 kronor i gratis spel att spela på, som om du signar upp dig på deras konto. Så att gör du så att du signar upp dig där på ett konto och ryggar någon av våra dubbla, så har du helt enkelt ett riskfritt spel på den här dubbeln som vi ska baka ihop denna lördag. Fantastiska matcher, eller i alla fall den sena matchen om jag får säga mitt. Men vi ska hitta spel i Marocko, Portugal, England, Frankrike. Melker och Ulrik, take it away. Ja, det är väl jag som börjar, va? Ja, amen. Ja, jag tror på mellan Marocko och Portugal, så är det dags för Marocko att sätta sig på ett flygplan och åka hem nu. Portugal kommer vinna den här matchen och gå vidare till semifinal i VM. Och jag spelar den rakt till 1,67, 1,70 gånger pengarna på hos Mr. Green. Och ja, Portugal har ju börjat VM:et otroligt bra, bättre än vad jag trodde. Man vann med 3-2 mot Ghana, sen 2-0 mot ett dåligt Uruguay. Sedan så var det ju läggmatch nästan mot Sydkorea, man vann gruppen ändå. Och efter det så vann man med 6-1 mot Schweiz. Man gjorde mål på allt, både på hörna, Pepe gick fram och nickade in en. Man satte upp den i krikan i första krysset. Man la upp den i bortre krysset. Man verkligen gjorde mål hur, på allt och hur som helst, kändes det som, mot ett Schweiz som har varit ganska bra detta VM:et. Och överraskat lite. Jag tror inte de skulle till exempel slå serberna i sista matchen där. Men ja, nej, så det var en otroligt fin vinst. Marocko lyckades ju spela sin trötta fotboll och spela 0-0 mot Spanien. Och ta det till förlängning. Inte skapa några vidare chanser där heller, både för Spanien eller för Marocko. Sedan vinner man på straffar. Spanien verkar ju inte ens vilja lägga straffarna, utan det var nog de tröttaste straffarna efter Japan då, i VM som jag har sett. Och ja, så att jag tror Marocko kommer få åka hem här. 1,70 gånger pengarna på Portugal, tycker det faktiskt är bjudodds. Portugal har varit här innan, man har vunnit EM för 2018. Liksom, det är rutinerade grabbar, Ronaldo har man med i truppen. Jag tror han kommer få spela, men det vet man aldrig. Men ja, nej, jag tror rak i Portugal. Vad känner ni om den, grabbar? Ja, jag säger bara att man måste hylla målvakten också. Plockar man tre straffar, så även om straffarna var iskalla, så måste vi lyfta fram keepern. Han tog tre raka straffar. Han kommer vara, han ska ha en staty där i Marocko i alla fall. Det är en sak som är säker. Nej, men, Ulrik, vad säger du om spelet på Portugal? Ja, men jag håller med. Spanien spelar ju som vi vet i den här sidledsfotbollen, och när man möter ett sånt lag som Marocko som är oerhört försvarsstark med 9 gubbar bakom mål, då måste man spela rakare, och det gör Portugal. De har ett helt annat driv i sitt anfallsspel, och som Elkes var inne på, Ronaldo, möjligt att han startar, men det finns ju också chans att han är på bänken. Om det skulle vara mållöst, så tror jag man är sugen på att slänga in Ronaldo. Han, det vet vi vad han kan göra på frispark och så vidare. Så, nej, jag är också inne på att Marocko ska hem nu. De ska inte vara i semifinal med det spelet. Så det bestämmer vi bara. Ja, det bestämmer vi. Och sen så vi gnuggar vidare. Kvällens kanske är då höjdpunkt där, 20.00 England-Frankrike. Vilken match det är. Där gäller det att skaffa sitt fastspänna fast sig och bara åka med, hoppas jag. Vad säger du, Ulrik? Ja, nej, men jag håller med. Det här är ju, det kanske kan bli VMs höjdare till och med. Det är ju två extremt fina lag som har toppat formen perfekt inför det här mästerskapet. England visste man ju inte riktigt. De har ju gått jättetrögt sedan EM i Nations League och inte alls övertygat. Och sen kommer man till det här VM:et och gör det så bra. De har ju så mycket både talang och rutinerade spelare som verkligen har övertygat. Jag måste ju ändå lyfta på hatten på Harry Kane. Bara gjort ett mål. Men vilka framspelningar har de här direktskarvarna. Alltså oerhört klok spelare. Så jag har svårt att se att England skulle gå mållösa från den här matchen. Vad har vi då i Frankrike? Jo, där har vi ju världens bästa spelare just nu, Mbappé. Han flyger ju fullständigt fram och stänker upp bollarna i krysset. Jag tycker den här matchen är galet oviss. Och möjligtvis med pistolen mot tinningen så är Frankrike lillfavorit i min bok. Tack vare att Mbappé håller en egen nivå, skulle jag vilja säga. Spelet då, jag tycker att liret i den här matchen är båda lagen gör mål till 1,85. Skulle mycket väl kunna sluta 1-1, 2-2, 3-3 och gå hela vägen till straffar där den största stjärnan
oftast bränner då, typ Harry Kane eller Mbappé. Ja, en ruskigt intressant 20-0-match som jag, där jag tror att den offensiva fotbollen kommer segra istället för Marockos stråkfotboll. Och så. Ja, jag säger Oliver. Jag säger som du säger, att spela båda lagen mål i en sån här match är ju roligt, för då sätter man sig inte i någon båt liksom, utan då hoppas man verkligen på den här fina fotbollen, den här effektiva fotbollen, och liksom kan glädjas med alla mål som kommer. Så att det är också ett roligt spel i en väldigt öppen oviss match, tycker jag personligen. Så att jag gillar det här spelet skarpt. 1,85 på den, och sen 1,71 där på Portugal-segen. Bakar vi upp till 3,16 hos Mr. Green. Som sagt, det är riskfritt spel upp till 500 för alla nya kunder. Så tack Mr. Green för att ni sponsrar detta avsnittet. Och sen så bara sitter vi och njuter den här lördagskvällen. Och gärna prenumerera på knappen här nedanför. Och den här kanalen växer ju som bara knakar. Så missa ingenting inom att prenumerera på kanalen. Så tackar vi för oss. Och så njuter vi den här lördagen, grabbar. Tack för dem. Mycket bra. Tack. Ha det bra.